Hej och välkomna till en ny video. Vi ska så här göra hjulet och så har vi massor av färger på det. Sen ska vi spela Minecraft och göra något på, av de färgerna, okej? Okay? Jag har inte med brun. Oj, jag har med black. Pink. Okej, okay, bra. Så, vi ska titta vilken färg jag får och så vi kan bara göra så här. Vi kör. Oj. Lite orange, inte. Oh my god. Vad kan jag göra med? Vad är det med? Okej. Orange. Var precis klart här också. Så, vad ska vi göra med bara orange? Jag ska sen alltså det står röd sand, men jag tycker det ser orange ut. Så jag tar den ändå. Den är ju orange. Titta den där, titta här. Just det här orange. Så. Vänta, finns det en dörr? Just det, fanns en orange dörr. Den är fulaste dörren dock. Jag bryr sig. Den var ful. Ja. Det kommer bara bli en liten hangout area här.